Nu blir ni förvånade, eller hur? Nu tänkte ni så här, den där killen han ska ju sitta bakom en mikrofon. Men idag har jag tagit mig in framför kameran därför att det har dykt upp en unik möjlighet. Alla vet att jag älskar bilar, att meka med bilar och grejer och sådär. Och nu har jag fått chansen och blivit inbjuden på en utbildningsdag för mekaniker som Autoexperten ordnar. Så idag, kanske är dagen då jag blir en mekaniker på riktigt. Vi får se! Det är bilar där inne. Måste vara här. Hoppas jag inte är sen. Hallå? Hallå, ja. Ja, hallå. Här kommer en sent kommande man då. Jonas. Erik. Ja, trevligt. Du ska vara med på vår HV-kurs. Just det, ni har börjat redan? Ja, vi har ju hållit på här en stund. Okej. Men vi har kommit in här på laddning. Och det är ju ganska viktigt att tänka på det här med laddning av våra HV-bilar. Men HV, vad är det för någonting då? Högvolt. Elbil. Elbil. Det är en elbilskurs. Det är ju el vi pratar om här. Det är el. Eldrivna bilar. Jag trodde vi skulle skruva och ner i smörjgropen och liksom cylindrar och motorvrål. Sånt trodde jag det skulle bli. Jag kan ingenting om eldrivna bilar. Man kan inte sätta dit en skarv sladd. Det är ingen bra lösning. Det känns som att jag hamnar på någon så här fysikkurs i gymnasiet där. Alla är skitsmarta utom jag. Den vanligaste är den här CCS och sen finns den här CHAdeMO. Nu gäller det att få läraren på min sida. Det är hela min taktik, att han inser att jag kan grejer, att jag är duktig och att han tycker om mig. Det är superviktigt. Och då gäller det att batteriet håller rätt temperatur. Ja. Fingervarmt ska det vara batteriet då? Fingervarmt, ja. Jag skulle säga någonstans 40 grader. Ja, exakt. I en frys då? Alltså inne i, om man fryser ner alltihop. Det är lite som husdjur och sådär. De tar ju inte eld om man inte gör fel med dem. Man brukar säga att en sån här exakt. Uttag... Det har jag sagt 1000 gånger. Det måste, handskar måste man ju ha. Ja. Får man titta på strömmen utan att ha skyddsglasögon? Ja. Exakt. Inga djur, vi kan säga inga djur. Inga vuxna i verkstaden. Ja, de hade ju... Ja, det är jävligt coolt med det. Exakt. Men, ja, verkligen än det här. Men våra batterier, det är ju DC-spänning vi jobbar med där. Ja, Erik. DC, den där DC-3 de hittade nere i Östersjön, det var ju väldigt spännande tyckte jag. Eller? Ja, det var ett flygplan. Just det. Då tänkte jag faktiskt att vi snart ska gå ut och köra lite praktiskt, för det blir roligare va? Nu snackar vi mitt språk. Nu blir det action. Det är här jag kommer kunna visa fram fötterna. Det känner jag på mig. För det blir fysiskt, praktiskt, och liksom, då kan man öppna en bilhuv, då ser jag vad det är som är där. Så det är inga problem. Nu blir det praktik. Det här ska bli kul. För det farliga med en HV-bil, det är inte att vi kan få en stöt, utan att vi kan få en stöt som vi dör av. Och vi får vara glada att vi överlever om vi har råkat gjort något fel. Och så ska ni få hålla ett litet föredrag tänkte jag. Så ska ni försöka tala om lite vad det är som händer och sker i de här elbilarna. Frågor? Nej. Vi ska hålla föredrag. Ja, ett litet föredrag. Ett litet föredrag ska vi hålla. Mm. Det här var ju mardrömmen i skolan. Men presentation, man ska prata för alla andra om ett ämne som man precis har lärt sig pyttelite om, men man ska få det låta som att man kan allt. Det är vidrigt. Vi har de här bilarna, BMW, en full el. Vi har Passaten, en plug-in och så har vi Priusen, full hybrid. Och vi ska kunna beskriva hur elen från drivlinan är uppbyggd, antalet kablar som går till och hur från, de är kopplade, typ AC eller AC, när blir det AC från batteri, är det HV-spänning eller AC motstånd, laddning. Vad gör vi nu? Och det är det vi kommer gå igenom. Titta igenom och ni ska få ställa er vid varsin dator här och så ska jag starta igång. Nu handlar det om att hålla sjukt låg profil. Det är min så här. Jag tar den här då. Det där är ju ett elskåp. Du får vara med någon här. Ja, jag får vara med lite. Du kan köra, om du kör först. Jag kör. Så stöttar jag och säger till när du gör fel helt enkelt. Mm. Det låter skitbra. Så fort jag hör något jag kan, då kommer jag kasta mig in i den diskussionen. Här kommer ju internet. Och så fort det är något jag är osäker på, då kommer jag backa av. Kommer inte svara fel på något, det har jag lovat mig själv. Toyota Hybrid System. Så det där får ni sitta och bläddra lite på, så ska jag gå runt. Är det bara fritt?
Ja, det, ni letar och så får ni försöka hitta de där, vad det är för spänningar. Okej, okej. Okay, okay. Här är den lättaste bilen, så det... Det fixar vi lätt. Okej, okay, nu gäller det. Vilken bil har vi? Beskriv elen, hur den är uppbyggd för drivlinan. Vad ska vi börja hela från första, eller börjar vi med batteriet? Att den kommer från batteriet då, eller? Är det det vi ska börja med att berätta? Jo, det är ju båda och på den där. Ja, exakt. Den ser man ju batteriet och sen går det med en sladd till invertern. Och sen så går det ju två sladdar från invertern. Eller, det är fyra sladdar som går ut från invertern. Plus och minus och plus och minus. Så där är det två från varje. Där går det bara en med plus. Och så är den jordad i chassit eller någonting. Där. För det står ju gånger en och där står det ju gånger två. Generator, vad fan? Det här tänkte jag att det skulle bli problemet när man kom hit. Jag tänkte att det... Visst, det ska bli, kommer bli utmaningar, men just att det skulle vara att scrolla igenom en verkstadshandbok från Japan med pytteliten text. Jag trodde inte det var det som skulle bli utmaningen idag, men det är det. Sen så ska ni ta reda på då, vad är det för spänningar som kommer i de här orangea kablarna här. Vad är det här och var sitter batteriet, lite såna där saker. Vi har ju ingen billyft heller, så vi kommer inte åt att se. Men vi ser ju här bak, här har de rivit ut allting. Ja, där ser ni batteriet. Jag hittade batteriet. Plus att jag hittat en... En annan, här är för laddaren tror jag. Oh, nu blir jag sådär, nu är jag ojordad. Det är ett antistatmatta så att det inte ska bli statisk elektricitet. På den här mattan finns ingen stat, här är anarki som råder. Här får jag precis vad jag vill. Här kan jag gifta mig med ett djur när jag vill. Oh. Hur går det för oss? Mm. Du har hittat den här bilden, är ju svinbra. Nej. Varför hade du inte den uppe förut? Här står ju allt. Här ser vi ju allting. Okay. Här har ju någon på Toyota har ritat alltihop åt oss. Ja, nu börjar det bli spännande. Nu börjar man ju fatta. Man läser, man kan kolla. Så går man tillbaka till bilen så kan man säga så här, just det är den delen jag, just det. Så kan man fatta hur det hänger ihop. Det känns väldigt så här modernt jämfört med alla andra bilar. Att det är så här, i gamla bilar då ser ju allting likadant ut. Allt är skitigt och oljigt. I de här då är det så här, det är orange märkt allting. Allt är orange som har med det att göra. Allt är orange som har med HV att göra. Så ja. De orangea får man inte bita eller slita i, utan de ska man låta bli. Vet du vad? Jag hör att du börjar kunna det här nu. Ja, jag, du är så här när de får godkänt på kursen. Ja, jag har kört den här kursen några gånger. Ja, men jag har nog kanske också varit här. Jag har aldrig haft en elbil. Jag har aldrig mekat med en elbil. Så det är kul att se hur det ser ut. Jag tycker det är konstigt att det är så många olika. Jag trodde typ en elbil hade ungefär samma drift allihop. För batteriet och så är elmotor och så är det klart. Fan, här kommer man ju åt rätt så bra alltså, att meka. Men vad fan är det här för jädra motorfäste? Det var rejält. Ja, vissa av de här såldes ut och satt en bensinmotor bredvid här också. Aha. Alla de här bilarna är olika märken. Det är ju ganska intressant. Du måste ju kunna hitta dem någonstans, va? Jaha, börjar ni bli klara? Ja, typ. Är ni klara för presentation? Fixar ni det? Är det dags nu? Ja, det är dags. Okej, okay, dags för presentation. Jag tror jag har koll på det här. Det här är kraftfördelningsenheten. Exakt. Nu handlar det bara om att hålla nerverna i styr, känner jag. Så kan jag leverera en toppen presentation. Och nu är det tack för Erik då. Ja, nu. Har du någonting att... Nu direkt. Vi kör nu direkt. Ja, det kan ja, jag skrev ner... jag skrev ner lite, får se. I mobilen? Ja, för det är ju lite modernt. Ja, ja, ja. Så bara hitta det. Potentialutjämningskabeln till exempel, eller kanske jorden som vissa av er skulle säga. Men så heter det ju inte. De har vi här i. Som... Så det är ju lite kring, i kring det här med de här bilarna. I kring. Och sen vet jag inte om det var bara jag som hade ögonen öppna eller jag minns inte om det var du som sa det, för det är väldigt mycket bra information som kommer från ditt håll. Okay. Men just det med antistatmattan när man... När man har en sån till hand så är det ju inte dumt, för det skadar inte att använda den. Inga frågor? Är det något speciellt farligt med en hybridbil just med motorn? Oh! Livsfarligt! Vet du vad jag brukar säga? Nej. Du måste ha handskar på dig. Livsfarligt. Man brukar behandla en sån här bil som ett feldresserat större kattdjur. Alltså som kan hugga när som helst alltså. Strömmen. Den som kommer lights out bara. Och du kommer ju inte lida av det. Nej. Vem lider av det? Det är Försäkringskassan. Måste hålla på. Fylla i papper och skit. Ja, något mer? Något mer om bilen? MG1.
motorgenerator 1. Det är den som startar förbränningsmotorn på den här. Jättebra! Exakt! Det är... Där ja! Applåder till mig för det. Det gick bra. Det där gick riktigt bra, skulle jag vilja påstå. Alltså, läraren imponerad. Jag sa några svåra ord. Alla tittade på mig. Och det kom ljud ur min mun. Det är en bra föreläsning. Erik, kan jag få prata lite med dig? Henrik, våran rektor. Han vill växla några ord med dig. Det är lite grejer. Mm. Ja, han skulle gärna vilja ta en litet snack med dig. Okay. Det är lugnt. Och det är uppe i det höga huset, eller? Ja. Varför just jag? Alltså jag fattar inte hur han kan singla ut mig ur det här gänget. Varför? Analyzing fingerprint. Welcome, Mr. Erik Ekstrand. Please stand by. Långt upp ska vi. Måste man ha syrgas här? Hallå? Bilantenn. Hallå? Ja, tjena! Hallå där! Erik? Ja, precis! Välkommen! Tack så mycket! Är det bra? Ja, eller ja. Det är jag som... Jag var ju på kursen här. Du har varit på våran högårdskurs här nere nu. Ja, blev lite... Det var lite rörigt... Ja, det var ett rörigt intryck som jag kan ha gett på den kursen. För att det är väldigt akademiskt hög nivå. Och jag kanske kommer från ett annat håll på det sättet. Så det blir väldigt lätt att jag går in i någon sorts roll där jag kanske... Jag kanske pratar lite väl mycket på själva underutbildningen. Men samtidigt, jag trodde att det kanske skulle vara andra bilar vi skulle hålla på med. Och sen blev det elbilar. Och det är också intressant. Men sen blev det väldigt rörigt, så känner jag. Bra, Erik. Ta det lugnt. Ja. Jag har ju fått sett det du har gjort. Du har ju visat ett fantastiskt engagemang i praktiken. Så att, skulle du vara intresserad av att jobba i en verkstad som praktikant? Och få lära mig att meka på riktigt? Då får du lära dig att meka på riktigt. Du lära dig allting runt bilen. Då kommer du jobba med alla bilar, vet du. Det är ju bensin, diesel och elbilar. Det är ju... Jag skulle kunna tänka mig det. Mm. Det kan jag säga rakt av nu. Mm. Spännande. Mm. Det får jag säga. Yes! Ja. Yes. Hur kommer man ut härifrån? Alltså, det här har varit en toppen dag. Elbilar är roligare än jag trodde ändå. Svinbra grej att lära sig eftersom det kommer ju bli massa elbilar och sådär. Men den riktigt stora och roliga nyheten idag är att jag ska få följa med till en verkstad och lära mig på riktigt att meka och sådär med en riktig mekaniker. Det blir svinbra, så att nu måste ni gilla och prenumerera så att ni får följa med på det här äventyret. Så ses vi i verkstaden! Äntligen håller en barndomsdröm på att gå i uppfyllelse. Kolla här, vet du. Vad är det här för risök som står här borta då? Ska inte det här till deponin eller någonting? Här? Nej, det här är Johans lilla pärla. Johan? VD för KGK Autoexperten. Det är din bil.